Jag tar ölkorv nu. Ja, för man kan fler. Paul Thom, chili and cheese snacksalami. Chili and cheese. Det finns inte vettigt här i USA. Ni har bara sån... Slibby jävla Slim Jim. Ja, beef jerky. Sånt äckligt piss. Vi kör direkt. Direkt? Oh, okay. Är det bara knuff, eller? Hjälp, boys! Nej! Detta är en riktig ballerina. Att jag överlever där. Jesus Christ. Abba, min lilla... Jo, de kan inte komma fyra stycken! Kan? Kan de? För de är fyra. Nu är bara tre. Se om han kan backa den jäveln. Vi överlevde också, bara överlev. Grind. Do the grind away, baby. Rumpa lalla modern sumo. Rumpa lalla modern sumo. Vad är det för jävla sexlek? Orange, mycket bättre. Helt klart. Orange. Men fan. Ja, helvete. Är du rädd att ta ut efter dig, Tim? Käften här bara, det blir inte alls det. Fan händer? Då blir det, då ska Albert köra lite rumpa lalla modern sumo sultan style sen. Det finns en video på Pornhub som heter rumpa lalla modern sumo sultan. Men den ska inte se bland folk. Ja, bara hans familj. Kan vi Koffe visa honom lite rumpa lalla nu? Vad fick du din jävla vegantönt? Fick en. Ut med den jävla veganen. Jag är då vegan. Jag är vegan. Varför kallar du mig vegan? Jag äter fan ölkorv nu som in i helvete. Äg din jävla vegan. Jag är inte alls vegan, jag är överviktig. Ja, det är jag också, då kan jag inte heller vara vegan. Nej. Bang, alltså rutter. Mannen som tror att vegan betyder undernärd. Vi måste stoppa veganismen i Afrika. Biafra vegan. Mycket. För mycket mandelmjölk. Den här är banan får man rage av. Ja, det denna. Glider ut. Vi glider ut. Ja, det är denna. Oh. Det är snö här. Åh, gud. Man glider ut. Och så har en sån flax igen, Danja, alltså, som man blir ju lack. Flera mil. Jag lider av lackator som heter Danja ibland. Men jag försöker med ändå losa så att jag kommer komma sist sen ändå DNF. Fan, nu när man flyger ut spelet. Snuffy, snälla, Snuffy. Nej, snälla, Tim. Snälla, Snuffy! Det är riktigt mycket content. Snuffy. Ah! Det är de bästa skriken för att du ska jag var inte beredd på. Upp och ner. Menar du tvåstegsraketen, Albert? Alltså börjar så... Ah! Nu blir jag omkörd också. Den är men så... Så pudrar du ut mig. Helvete! Alltså, jag orkar inte! Du har tillräckligt. Wow! Vems jävla idé var det att slänga in de jävla vindmulorna? Menar du själv och Valskvarn? Hey. Nu går vi här, kan man säga lite. Vad är det här för historia egentligen? Man bara ser den här... Det är själv och Valskvarn, det. Det är väl en mulla, va? Det är där, själv och Valskvarn. Ja, men är det en mulla? Mulla, vad menar du då? Mulla, vad är det? Mulla, ja, det är själv och Valskvarn. Ja, men det där är en mulla. Det är en mulla, ja. Ja, det där fick du äntligen det sagt, ja. Siminski sutt. No. Geit. Unan hela veck. Jag säger nu, hej då, Jakob. Nej, jag klarar sig. Den lille jävla... Nej! Så mycket vönskrik, det var fan första propellerianen ju. Aj, Cupid. Du säger hej då, mannen, jag lever. Jag lever, mannen. Inte jag. Men jag lever. Jag glider össe nu. Jag åker knappt upp här. Glider du SM? Så du skickar mig eller vad hände? Jag kom glidande så jag bara lät bilen glädja. Nej. Ja, det här är mycket tråkigt. Det är mycket beklagligt. man måste flyga igenom det minsta lilla hålet. Alla måste byta igen. Jävlar, Annie! Ditt liv! Ditt liv. Var det ett hot? Jag har klarat det en gång. Du? Ja, jag är på bil nummer två. Då flyger man flygplan igen, baby! Oh yeah! Så himla oförskämt glad, kan hålla truten.
Du glider runt i flygplanet där, försöker du? Ja, typ. Men... Du glider in mig. Jakob, nu när du har börjat klubba så mycket, ska du inte börja röka nu också? Det borde ändå vara en del av hela den påklistrade imagen, liksom. Yeah, wow, oj. Shit. Jag sitter hallå? Och spelar lite med Switch och kollar på den här Pokémon-kort. Så ordentligt, Danny. Ja, fan. Oj, jag klarar mig. Höjsan. Ja, men fuck alltså, de jävla... Nej, du smäckte mina rutor. Smäckte mina rutor. Kom igen. Nej. Ja, det var ju Google som gick in. Jävlar, vad det snorar, Kuff. Busen gjorde... Det är inte så länge jag har kämpat med det här jävla! Alltså, det är fucking... Tack, jo! Team! Alltså, den tiden jag har lagt... Hej, Albert. Är alla andra delarna ihop. Missade! Jakob, är du helt klar nu? Nej. Tack, Danny! Vilken tur jag hade! Jag skulle precis skicka Jakob och så bara kommer han harakiri-mannen där. Filma. Oh, jävlar vad du blev först iväg då. Vi bad dig filma in, Habba. Nej, jag missade. Annie, håll in, fuck you. Jag vet. Det är inte kul. Hela vägen. Jo, hela vägen. Du måste annars. Du är fegis. Fegis. Han sticker nu. What the fuck? Jag tror det är nästan jag. Jävlar, men så gör jag en flygande artilleri där. Habba. Hej Danny! Hallå Habba! Hej då Tim och Habba! Hur går det med julkalendern, Habba? Jag har två små avsnitt att spela in kvar. Men du ska klippa det också. Ja, jag men har fan. Det. Men ah. Fan! Och vilken save! Jag bara lägga upp på arbetsytan och bara exportera. Ja, just precis. Lite slipstream också. Det var fan det sjukaste att jag klarade det. Men tajmingen förändrat pistet. Fick jag dig, Danny? Nej, men du fick mig att snurra. Nej, vad fan. Alltså den här jävla lilla jävla bilen. Vart snälla. Kinga, hemkunskapslarm, Kirsberg, sa till henne i min klass. Det kommer diarré från din mun. Ja, men sen blev hon också... Polisanmäld för förtaleri. Ja, hon blev nedslaget faktiskt. Förtaleri. Det är lättast att köra go-karten. Det klarar man första. Ja. Det är sen gammalt. Om man inte har gjort tur med tajmingen. Det har man inte. Man bromsar lite. Nej. Chansar du bara? Nej, jag är inte. Ja! Men jag hade ändå gjort tur. Ja, men åh, så lite grann är sten när man kommer in i boosten så skickar man åt spelet. Det är som jag säger, va? Go-karten tar man på första. No problem. Ingen fara. Jag klarade det direkt. Han klarade banan! Jag klarade det direkt. Precis! Jag klarade det direkt. Han klarade. Och gnällkopp i mål. Det har fan inte låtit så. Han sitter så här. Kurva, Kina, kurva! Nej, men George Bush, det är ju hans fel i alltihopa. Patriarkatet, ja. Nej, men att pågå det kan göra krigs. Alltså, hade du klarat det så hade jag fan lackat oss. Så som du bara snurrar runt. Jag ska ändå köra mål nu, så jag bryr mig inte ens vad du ska göra med ditt liv. Så kolla du på mig, Danny. Ja, kolla. Så du snurrar av dig själv. Ja. Boom. 33-39. Habba, det är riktigt dålig underhållning om du inte ens kommenterar när du kör. Var nu som en riktig sån youtuber för dampungar. Jag står i en hel cirkel där uppe. Oj, du tjejer satt i din tunnel. Madre de Luna på höger sida. Flyger flygplan. Ska fälla tjuren. Wow. Gilla klippet. Gilla den. Vem är du här, Mara? Är det här? Eller? Ja. Kul.
Ja. Jakob, hon bruden du träffade i helgen, vad gjorde du i henne eller? Eller var det henne som du stoppade upp? Åh, vad skönt. Sen efteråt. Vad det henne du bad om att hon i din röv eller? Det är klart, är det så kul? Jävla ljud.